stille og roligt for helvede. Vi skal til spille en mængde mere. Ja, for helvede. Det er efter denne sang, så skal ni klappe Free Kitchen. Okay? Ikke nu for helvede. Ja, men det har varit en fornøjelse. Kick-ass publikum. Christer Rødtefors på bass, på sang, på helvede. Yay! Bjørn Frytle på trummor, på sång, på massa hår. Och på håret, och på gitarren, och på sången, och på kanske trummor. Det var det Tusen tack. Vi lovar exakt i denna stund att vi kommer tillbaka meget snart igen, okay? Fordi alltså, det har tagit allt för lång tid. Det kan inte gå för helvete 10 år emellan. Så att, ska vi säga 2016, nästa år. Är det okej? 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 Fett då? Bra? Måske en ny plade? Okej. Nu ska vi spela en cover från 1936 som heter Goody Goody. Och Goody Goody är mig nämnt och säger det är Goody plus Goody. Goody plus Goody är Goody Goody. Så om jag skriker Goody Goody så svarar ni Goody Goody. Okej, vi ska ju pröva. Okej. Colin. Goody Goody! Goody Goody! Tipptopp. Låten heter Goody Goody. Christer kommer måske och ge ett tegn när ni ska skrika Goody Goody. Tusen tack för i afton. Vi heter Free Kitchen från Sverige. Här kommer Goody Goody. Now what do you do? Sing like you're back to singing the blues all night.
repa så in i helvete.